Hej, Ola från Plankontoret här. Idag ska vi presentera detaljplan för Björnekullås som precis har vunnit laga kraft här i centrala Åstad. Och med mig för det så har jag Ronny Sandberg som är kommunstyrelsens ordförande och företräder Socialdemokraterna. Och Roger Nilsson som är kommunstyrelsens vice ordförande och företräder Moderaterna och oppositionen. Ja, äntligen är detaljplanen färdig. Det gör ju ett startskott för att kunna påbörja byggnation av området. Ett stort område som kan bli ett nytt stort bostadsområde. Med moderna, fina boende och sådant. Närheten till centrum, närheten till Söderåsen. Så äntligen, nu väntar vi bara på att byggnationen ska kunna komma igång. Ja. Ett efterlängtat bostadsprojekt här i kommunen. Jag vet att många invånare ser fram emot det. Vi är trångbodda på sina ställen i Åstorp och det finns ett behov av fler bostäder. Så det här kommer att kunna bli mycket bra. Närheten till järnvägsstationen där vi nu står gör ju intresset, tror jag, inte bara från våra egna invånare utan även utifrån. Som vill flytta hit och ha möjlighet att bo bra. Så det här blir väldigt spännande. Ja, verkligen. Med det så går vi över och tittar på själva detaljplanen. Vi börjar med en liten återblick. Här har vi en bild av Björnekulla syltfabrik som tidigare låg här i Åstorp. Och Åstorps tätort har vuxit fram precis som många järnvägsknutar och järnvägsorter i landet med en fabrik på ena sidan och en stadskärna eller en tätortskärna på andra sidan spåren. Sen har Åstorp en hel del bebyggelse på båda sidor spåren, men det är lite typiskt att man har en fabrik på ena sidan och en tätort på den andra. Platsen är väldigt lämplig för en förtätning. Hela området är sedan tidigare i anspråktagen och hårdgjort till stora delar. Det finns en del gröna kvaliteter även när fabriken låg här som vi ser på den här bilden. Men i stort sett så är hela området hårdgjort sedan tidigare. Och när fabriken lades ner och flyttades från Åstorp så var kommunen på hugget och köpte in hela området genom det kommunala fastighetsbolaget med tanken och avsikten att det skulle bli en exploatering för bostäder här. Här ser vi hur det ser ut idag. Det är någon byggnad kvar på den här bilden, men de flesta har nu rivits och området har förberetts för en exploatering. I den norra delen av bilden så ser vi en större logistikbyggnad in till rangeringsspåren. Och det är en volym som kommer kunna ersättas av ett parkeringshus i det här detaljplanförslaget. Men här ser vi stationen och en bro som är tänkt att byggas för att koppla samman det nya området och tätorten Åstorp, stadskärnan. Och de här gröna pilarna kan symbolisera närheten till de gröna värdena som vi har i Åstorp, som gör Åstorp så unikt. Att vi har Söderåsen utanför tröskeln, men vi har också järnvägen och man tar sig till Helsingborg på 20 minuter och sen vidare i Öresundsregionen. Och de kvaliteterna som finns här är ju en unik sak för Åstorp som är så speciellt med att exploatera på en sån här plats. Om vi då går över till själva detaljplanen så ser den ut så här. Och de gula områdena som har främst bokstaven B på sig, det är platser som man kan bebygga med bostäder. Och en förutsättning för att bygga på den här platsen och på det här viset, det är att man också bygger en järnvägsbro. Och för det har kommunen tecknat ett avtal med Trafikverket att bygga en bro i den västra delen av området, nordvästra delen. Och den bron kommer kunna landa på det som i detaljplanförslaget är föreslaget som ett torg, en torgyta. Och på den torgytan så möjliggörs det också att ha verksamheter som är utåtriktade. Det är de här bokstaven C-byggnationerna här. I bottenplan och sådär så finns också möjlighet att bygga utåtriktad verksamhet. Och den här delen som är inringad här nära torget, det är den lägsta punkten på området. Och här möjliggörs en högre byggnation, högre volymer.
främst i de här två rutorna som man kan se här. Intill det här området så föreslås det också en lite högre byggnation som klingar an av hur Åstorp är uppbyggt, Åstorps tätort och stadskärna. Med flerbostadshus i fyra våningar, fem våningar. Och den möter då an den byggnationen som finns i befintligt tätort idag. För att sedan i områdets yttre delar dämpas och på ett respektfullt sätt göra an till de befintliga villabebyggelser som finns idag och anpassa sig till dem. Så att i de här inringade områdena så finns det en möjlighet att bygga med främst radhus och villor som har volymer som är snarlika i det befintliga området idag då. Centralt i området så finns det också en större grönyta, parkyta, som ger de gröna kvaliteterna i området, men också här man kommer ha möjlighet att ta om hand regnvatten på ett modernt och bra sätt. Den möjligheten finns också i den västra delen, där vi har en parkyta längst i väster. Och det är också en lågpunkt där som kommer kunna omhänderta regnvatten. Det är relativt tajta gatrum som skapar ett härligt gatrum att röra sig i, med kvaliteter som gör att man kan strömma igenom det här området som vi såg på den tidigare bilden. Och det är en direkt närhet till både järnvägsstationen och Söderåsen. Avslutningsvis så finns här en illustration som är framtagen i programskedet som illustrerar ungefär hur man skulle kunna bygga på den här platsen. Det kommer vara förändringar såklart när man detaljstuderar hur en byggnation här ska ske. Och man kommer få anpassa sig till förutsättningarna som finns på den här platsen. Det finns såklart ett buller från järnvägen. Och för det kommer det byggas ett bullerplank, ett genomsiktligt bullerplank längs med järnvägsgatan och längs med spåren. Men själva bebyggelsen närmast spåren kommer också få utvecklas på ett sätt så att det finns goda boendekvaliteter i det här området. Det var en liten kortare beskrivning av den här platsens utveckling. Och ni får gärna gå in på vår hemsida och läsa mer. Ni hittar gällande handlingar för detaljplanen på kommunens hemsida. Och finns det några frågor så går det självklart bra att höra av sig. Tack för att ni lyssnade.